Hey. Jag kan inte. Den verkar vara en full down tier faktiskt. Ja. Så mitt emellan Vad B och C. ska vi köra? KV eller ESU. ett? ESU. Jävlar. Vi spanar höger va, som vanligt. Ja. Och så mitt emellan B och C. Och så ska vi ha mestadels spräng antar jag. Bara spräng. Nej, jag tar femman. Om du inte klarar mig med bara spräng så får du skylla dig själv dåligt. Jag tar bara spräng. Puss. De blir puss. I will not. Kulsprutor är väldigt effektiva på att förstöra wire mesh, tydligen. Så det är definitivt det som hade hänt om du sköt ett skott med en kulspruta på wire mesh. Hela trillar ner. Det är samma som stridsvagnar som väger 60 ton som stannas upp av ett litet stängsel. Ja, jag vet. Så det är jättelogiskt. Logic. Okej, det är 600 meter ner till änden här. Det var det vi går också. Ja. Som vi vet. Jag vet. Jag spelade denna två gånger till efter vi hade slutat gå. Förlorade båda gångerna såklart, men... Ja. Såklart. Because of course. Okej, jag kör över här så att jag inte är mitt i din skottlinje. Vi möter... USA, Tyskland, britterna. Ja. The Unholy Alliance. Yes, yes, yes. Ja, jag kommer svänga till vänster här framme. Vi kappar C också nu. Jag undrar vad fan som händer. Okej, jag hör någonting. Jag ser någonting. Jag ser någonting här borta. Oh, du var där bakom, ja. Så... Och jag missade honom. Ja, jag kunde inte svänga in något. Ja, han bajsade på sig. Oh, det är någon framför dig. Ja. Okej, gör den till fan. Ja, jag pushar fram här, jag kan inte göra någonting. Jag pushar fram. Det där är en jag någon. Ja. Jag dör. Sorry man. Ja, jag tog stängslet och sprängde min granat. Ja, det är därför jag sköt med kulsprutan precis innan han. Han trodde han kunde köra ifrån mig bara. Well, that was stupid. Ja. Jag ska försöka leta reda på den som dödar dig alltså. Enact your vengeance. Jag vet inte varför du inte sköt sönder honom med din kulspruta. Jag tänkte, han sköt ju och slog ut min gunner och driver med en gång. Ja. Commandern är den som sköt kulsprutan. Så du hade en 14 mm så som du kunde brutalisera honom med. Ja. Var han långt ner eller var han... Stod hela vägen ner på gatan. Okej. Han har markerat honom då, tror jag. Eller ja, inte det som har gått. Kul spruta. Kulsprutade honom till döds. That sounded a lot worse than it was. Oh, I'm not sure it wasn't. Ja. Det var 14,5 mm kulspruta så det gjorde nog inte honom. Yes. Alltså killarna var borta vid C för att klara sig själv. Nu kör jag bort mitt B. Ja, jag svänger av här med dig. Ja. Well,
kappa B. Och B kappar A. Det är ingenting i de där hemliga skjulen här. Någon, jag hör någon som lägger rök borta vid bäck. Det är ett helt rökmål då. Ja. Det är okej, jag kommer in från deras sida. Och för att jag känner mig säker att köra förbi de här grejerna nu. Ja, har jag tur så... Hör honom. Har jag tur så kan jag döda honom. Han är rakt upp framför mig. Det är två ja. Stycken. Ja, jag kommer. Ett där. En död, en längre bort där. Jag skadade honom ordentligt. Ja. Men... han är inte utslagen. Jag vet inte vad det är för någonting. Och det är en M6. Det är två stycken där. Ja, jag ska döda M6-an. Jag dödar M6-an här. Panser menar jag. Ja, jag dödar en M6-a. Ja, jag fick en assist i alla fall. Det är en panser 4. Någon bombar då. Ja. Och han dödade mig. Nej, jag har 4 kills. Vi var ju helt ensamma där. Så. Jag tar bomber. Ja, det. Ta flyg. Inte full tank, tack. Kör ner mot B. Det, jag vet att det går mot hur vi brukar spela och hålla två, men... kör ner mot B. Där är två fina flyg uppe. Okej, det är en fiende där. Du har muterat ett bombplan uppe. Ja. Tysk. Han rör sig mot sig till. Ja, jag dödade en. Och jag har inga bomber kvar. Vi kappar benen. Ja. Jag vet inte var... jag vet inte var det andra flygplanet i vägen. Det var två. Jaha, den är... en ny har spånat in. Jaha, han är rakt ovanför mig! Jag ser honom här. Ja. Där är två. Han är en högflygare, han kommer ligga där och fisa högt. Ja. Jag tänker inte jaga honom. Ja, nej. Värt. Ja, han stiger igen. Han tror detta är riktig air combat. Det är ju tekniskt sett riktig air combat, men du försöker. Ja. Du vet vad jag menar. Jag har en R3 i armen. Ja. Crit go! Crittade en B-funnan är här. Nice. Där, han är död. Bravo. Ja, jag ser honom. Ja, han viker av igen. Han gillar bara att boom and zooma. Ja. Kan han göra det? Nej, ja, det är väldigt mycket A efter det. Ja, jag vet. Kolla vad han drar sig iväg. Ja, så. Verkligen sån. Nu ska bara boom and zooma. Han gör ingenting. Han får inga kills om han ligger där uppe och kryper. Nej, ja, det beror på om han är duktig på boom and zooms. Ja, men han verkar ju inte... tillräckligt duktig för att döda mig eller? Ja. Men du har blivit jävligt mycket bättre på att flyga, Magnus. Jaja. Så att... jag crittade Puman. Tog ut hans driver. Hopp. Nu lugnar ni ner er lite här. Tycker ni är otrevliga? Där är en fiende där. Kan du markera honom på kartan? Yes.
om inte jag dödar honom. Han är markerad i alla fall. Ah, nej, jag har bara 2100 skott kvar. Whatever should I do, Daniel? Ständiga problemet. Alltså, den T-34 han ser inte honom. Är han blind? Nej, han har sagt att det är någon där. Men ja, men han är blind ju för fan. Där. Jag redar honom i alla fall. Okej. Nu lugnar han ner dig. Vad har vi honom? Vad har vi? Nej, Mr. High and Mighty är långt borta. Ja, de har A och C. Så. Det får vi se här. Åh, vad han ligger och flyger högt. Ja, vi kappar C. Jag dödar den stort. Ja, och där är SPA på mig igen. Jag flyger iväg. Och han är rakt ovanför mig nu. Se om han dyker på mig. Han dyker på mig. Världens längsta reload här. Han dyker på mig istället för slukan. Ja, men det är för att du utgör det större hotet. Det kan jag förstå. Ja, men han hade... Stukan var mellan mig och honom och han skete i att skjuta på stukan. Ja, vi kappar av nu också. Ja. Nej, han är arg på att jag har undvikit honom 3 eller 4 gånger nu. Men det är inte jättesvårt. Alltså, han dyker bokstavligt talat 90 grader uppifrån. Så jag bara svänger. Nu kommer han rakt mot mig. För nu har han tröttnat. Så. Min motor klarade sig, men min radiator är död, så jag flyger tillbaka till basen. Dödar Stugs med spräng. Bra. Aj. Jag ska landa här. Ja, han blev ju upprörd, tror jag. Backa in och plocka upp en crewmember igen om jag kan. Jokoi Gaming hette han. Hur många kills hade han? Haha, okej. Han hade 1 ground kill. Han hoppade ur spelet. Han rage quittade han. Det är jättekul. Han blev så upprörd. Alltid roligt när man har lyckats. Han blev så upprörd över att han inte kunde boom and zooma mig. På det mest amatörmässiga viset. Att han gav upp, helt enkelt. Ja, men det är folk är... Oh shit. Mina ja, gear är inte snabba. Ja. Mitt gear är inte snabbt. Jag ska nu lägga ut den på nöten också. Okej, där är Fee vid mig. Ja, jag har landat. Sluta. Jag kan inte... Jag har landat. Jag kan inte göra något, Daniel. Vi vann. Ja. Jag fick första plats. Nice. 2 air kills, 6 ground kills, 8 crits, 23 hits. En landing. Jag är mest nöjd att sluta en massa Stugs med spring. Det är jättekul. Ja, jag är mest nöjd att jag fick han en rage quitta. Det förstår jag.